Mami. Ja, oj. Vad har du köpt nu? Alltså han är som handlar med ett barn. Your alarm system is deactivated. Får jag en puss? Åh, god. 7:30. Jag ska bara kissa. Du har inget tvätten. Hästarna är hjärtat. Jalen vaknade 7:30 idag. John och Ivy sover fortfarande. Vill du gå upp och rida? Vänta då. Wow, Jalen! Wow, gulligt! Åh, vad du rider. Galopp, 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 galopp. Alltså de här små benen som hänger sig fast så bra. Galopp, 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 galopp. Jiha! Jiha! Ska vi ta den då? Jiha! Nej. Vill du ha dina? Oj, oj, oj. Kom igen då! Kom igen! Galopp, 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 galopp. Alltså de här hästarna, för alla er som frågar mig hela tiden. Jag köpte ju dem av Janni. Och hon fick tag i några såna här hästar från en gammal camping typ. En camping som hade köpts upp och skulle säljas liksom, eller vad det var. Och då hade den personen så här 20 såna här hästar. Och då fick jag chansen att köpa 2 stycken och Janni också. Så det är därifrån de kommer. Och då transporterade vi ner dem alltså till Marbella. För vi tänkte att vart ska vi ha dem i Sverige i en lägenhet? Det går inte. Här är det ju toppen. Och båda mina barn älskar de här hästarna. De tar dem på fullaste allvar. De borstar dem varje dag. Vi ger dem mat varje dag. Vatten. Kramar dem varje dag, eller hur? Åh, Jalen. Gullunge. Nej, men det är väldigt ambitiöst i det här stallet kan jag säga. Ibland är det lite hetsigt. Som till exempel när de borstade häromdagen. Då såg det ut så här. Är hästen ren, Jalen? Jätte. Mm. Oj, oj, det är liksom stress och panik här i stallet. Är det något vi stressar till? Oj, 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 oj. Nej men gud, oj, oj. Nej men oj, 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 oj. Nej gud, det är så stressigt här nu. Vi har ju faktiskt sommarlov, hörni. Då kan vi ta det lugnt och borsta. Vad sa du, du vill ha chips? Ja, det känns lite väl tidigt trots sommarlovet. Ja, men ni förstår. Men annars är det en väldigt seriöst anläggning det här, som ni säkert förstår. Ett ridhus, så att säga. Ja. Vad fin han blir, älskling. Och jag hörde by the way att det var en match i natt, en VM-match för Sverige. Och att Alexander Isak gjorde mål, va? Var det så, Jalen? Ja. Ska vi skryta om en grej då? Att Alexander Isak bor granne här med oss. Exakt, alltså det är fan lite coolt. Jag har inte sett honom här dock. Men han ska bo där borta, liksom i samma område, precis vid poolen typ. Bor han i, eller har han ett hus här. Så det var kul. Nu kollar jag aldrig fotboll så jag är inte så insatt faktiskt själv. Men det var ju väldigt kul, hörru. Ja, det var ju väldigt kul. Nu, jag tänker, ska du och jag gå ner och äta frukost eller vad tänker du? Ska vi äta frukost? Ja, vad vill du äta till frukost då? Vill du ha gröt? Eller vill du ha ägg? Vill du ha ägg eller gröt? Gröt? Det är svårt att avläsa ibland. Men vi testar med gröt då. Vi gör det. Vi testar med gröt. Ja. Din mammas kamera.
Jag kan inte pussa på dig någon. Den här åldern är så jävla gosig. Alltså den är också skitjobbig. Den är jobbig på så sätt att man måste hålla koll 24/7. Alltså när vi är vid poolen till exempel, då går det inte på något sätt att bara kolla bort. Alltså det gör det inte med Ivy heller. Men Ivy kan i alla fall alla puffar och hon liksom förstår och liksom allt det här. Men med Jaylen så är det ju så här, alltså... Ja men vi kommer ner då. Jag tror att Ivy och pappa är vakna. Ja men jag tänker jag ska ändå gå ner och göra kaffe kanske. Nej men du måste ständigt liksom övervaka den här åldern. För att annars händer det jävligt mycket. De tar ju livet av sig själva för varenda sekund känns som annars. Men nu går vi ner, tar en kaffe och säger god morgon till Ivy. För jag tror att John går och lägger sig igen. Vi får se. Idag sov du inte till 10 älskling. Idag blev det bara 8. Det är alltid så när man väl säger det. Man bara, alltså hon brukar sova till 9:30-10. Man bara, obviously not. Nej, inte idag. 8 är också okej i och för sig. Ja, alltså, hej. Hej gullis, god morgon. Och sen har vi en liten struggle just nu, jag och Ivy. Där vi inte är överens, eller hur? Det är att vi försöker få Ivy att kanske sluta med napp. Jag tycker att det är dags för Ivy att sluta med napp. Det tycker inte Ivy. Och kanske bara ha nappen när man ska sova på kvällen. Det tycker inte du? Nej, du älskar din napp. Alltså ge mig tips om ni har hur man slutar. Eller är det bara att sluta liksom? Ni får hjälpa mig. Nu ska mamma dricka lite kaffe. Ja, god morgon, god morgon. God morgon, god morgon till mina 2 gullisar. God morgon, god morgon. Här kommer Ivy. Whee! Vart var det du ville ha plåster, Ivy? Ja, var det på det här stora såret där? Och där. Och där också, ja. Var det därför du inte kunde bada igår? För att du hade sår? Ja, nu förstår jag. Det var därför du inte badade i poolen igår. För du hade sår på fötterna. Då måste man ju sätta på plåster, eller hur? Det är därför jag inte badade. Ja, men nu förstår jag. Eller hur? Ja. Men jag vill bara säga, Ivy, att det är ingen fara att bada med de här såren. Nu när vi sätter på plåster, då kan vi ju bada igen, eller hur? Slipper vi gå en dag helt varma vid poolen. Känns lite onödigt när vi har en så fin pool. Ska vi se att dina tår är så små, Ivy, så det går nästan inte att sätta på ett plåster. Men kolla nu! Kolla Jaylen på Ivys fot. Vill du också ha ett plåster nu? Ja. Jag ska hämta till dig också, men vi måste bara ta hand om den skadade här först. Den som har riktiga sår, Jaylen. Här, du hittar ju på Jaylen bus. För att du vill vara lika cool som syrra nu. Va? Du ska få ett du också. Du ska få ett, Jaylen. Här. Och där. Känns det bättre nu? Gud vad skönt. Vad bra det blev. Eller hur? Nu ska du också få ett. Ja, jag ska hämta till dig också. Vart vill du ha plåstret då? Vart ska mamma sätta plåstret på dig? På handen? Som vi gjorde igår också. Ja, mina barn är lite lätt besatta av plåster faktiskt. Här, nu ska vi se det, Jaylen. Får jag handen då? Får jag handen? Ska vi sätta det så här då kanske? Wow! Oh wow! Får jag se nu då? Snyggt! Snyggt! Vad sa du? Och mina tår. Kan jag visa tårna? Det här blev ju alltså 10 av 10, va? Är inte det? Så, men idag badar vi i alla fall, va? Vad säger du, din tokfria? Jag vägrar sitta där vid poolen igen i 35 graders värme och inte bada. Vad är det för dumheter, va? Nej. Det är klart vi ska bada, Jaylen. Vill du bada idag? Du älskar ju också att bada. Så, nu ska jag dricka det här kaffet som jag tänkte i alla fall. Och som sagt, återigen, välkommen till en ny
vlogg. God morgon sömntuta. Ska vi få in lite ljus här tycker jag. Kunde inte som någon, men vad skönt att bara ligga kvar va? Vad skönt att bara ligga kvar. Pappa! Pappa! Ska vi kickla honom? Ska vi kickla honom? Yay! Kickli, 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 kickli. Vill du också kickla, Jalen? God morgon, god morgon, god morgon. God morgon, god morgon. Kickli, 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 kickli. Nu har jag poddat, jag har haft möte med min jurist. Och nu, vad ska vi göra nu Ivy? Göra pannkakor. Alltså jag vet inte hur ofta vi äter pannkakor i den här familjen, men det är väldigt, väldigt ofta. Men du gillar ju också pannkakor, eller hur Ivy? Ja. Ska du sätta i din visp här i då? Kom. Där. Så, nu. Och vad behöver man i pannkakor? Bärsocker, kokos. Ja, pärlsocker är till bullar, men till pannkakor behöver vi ju mjölk, Vatten. mjöl, Nej. ägg. Ägg. Ja. Ska vi blanda de 3 grejerna då? Ja. Ja, då gör vi det. Okej Ivy, Ja. nu är det 6 deciliter mjölk. Nej. Ja, häller du. Oj, oj, så, där. 1. Oj. 2. 3. Ska du hålla i den här? Nu. 4. 5. 6. Bra. Räknar du då? 1, Ja. 2, 3, 4, 2. 5, 2. 2. Jag vet på räkningen. Vänta. 3. Så. Eller hur? Nu kan du stänga den på sen. Är det ordning och reda på Ivy? Inte på jag och mamma. Vad sa du? Inte på jag och pappa. Nej, inte på Jalen och pappa. Det brukar vi säga. Vilka är det ordning och reda på då? Mamma, Ivy. Älskling. Så, nu är det 3 ägg. Ska du hjälpa till att knäcka? Är du redo? Jag är din hand. Vill du hålla min hand? Okej. Ska du hålla så då? Okej. 2. Och vad blir det nu? Ja, 3. Så. Och så kan vi lägga i lite salt också, Ivy. Se om det kommer något så. Och nu är det dags att vispa. Är du redo för det? Du är ju proffs på att vispa faktiskt. Jag var till man. Ja. Oh. Så. Då kan vi, vänta. Det här tycker jag ser bra ut. Tror du att de är klara nu där? Ja. Jag tror att de är goda när vi har stekt dem framförallt, eller hur? Pannkakorna. Nu ska vi se, vi ska ta fram en stekspanna. Vad vill du ha? Små eller stora? Mor. Små. Ja, då tar det 3 timmar att steka istället för 1. Toppen. Nu sover Jalen, så vi tänker att vi ska göra lite lunch här så att vi alla äter när han vaknar. Och sen går vi till poolen. Alltså det är typ hur våra dagar ser ut här. Det är det som är lite svårt ibland att vlogga härifrån. Alltså man tänker först bara så här, åh vad nice att vlogga från Spanien. Men när jag är här med barnen och familjen, då är det ju typ bara liksom strandhäng eller poolhäng. Alltså tack för all er kärlek ni skickar efter den videon. Jag är så enormt tacksam, och det var så många som kunde känna igen sig och relatera till min känsla som att inte känna sig tillräcklig och så. Och det är alltid skönt, lite som jag nämnde i den videon också, att så här, då känner man sig lite mindre ensam. Det är väldigt, väldigt uppskattat och skönt faktiskt, om man nu får säga så. Men jag ska steka klart här pannkakorna. Vi älskar att min Satisfyer ligger där. Hello. Jag tror att John städar i sin garderob igår och hittade den där. Vi har faktiskt inte använt den, men där ligger den så ni alla ser den. Nej, men jag ska steka vidare lite pannkakor här och sen blir det alltså pannkakslunch innan det blir poolen.
öppna dörren där så går vi mot poolen. Nu går hela familjen till poolen då, eller? Ja. Yay! Finally kommer vi iväg. Du är så seg. Alltså vänta, det är du som har tid. Mamma, den åker till La mamma säger imorgon. Så, nu går vi av. Nu går jag Och ni håller varandra i handen så bra. Toppen. den. Ja, hunden är ettan. Hunden med våningen. Gud vad bra. Vi går till den du bottnar i, eller? Vi har ju en pool där, men idag tar vi den här poolen här borta då. För den bottnar ju du i, Ivy. Så det är toppen. Så. Alltså det är någonting som har hänt alltså, senaste liksom, veckorna. Att det bara liksom har klickat mellan dessa två. Ivy hjälper ju till så mycket med Jalen. Och Jalen älskar att hålla Ivys hand. Och så fort Ivy säger att hon ska hålla Jalens hand, då gör han exakt som hon vill. Så jag brukar säga det bara, Ivy hämta honom du, för jag har ingen chans. Ja, du får ju Jalen att göra precis det du vill. Precis. Nu ska i alla fall hela familjen iväg på lite badmys. John håller på att öva på Ironman. Jag kan säga att det här håller på att tära på vår relation. För att John ska träna 2 timmar om dagen. Vet du att folk har skrivit till mig bara, men vänta lite nu. Tränar inför nästa augusti. Jag bara, ja precis. Jo, men det folk måste förstå är att jag har barn. Jag kan inte dedikera så mycket tid som jag hade velat. Så jag måste sprida ut det under en längre period. Till 1 år och 3 månader. Annars hade jag ju inte varit till 1 hemma. år och 3 månader. Alltså jag hade kunnat göra det på ett halvår. Jag vill då är bara det säga att en jag grej. tränar Ja, men då varenda förstår dag. jag inte varför du måste träna varenda dag här i 2 timmar om dagen. Jo, men det är också för att jag har inte den bakgrunden. Eller är det bara en liten ursäkt för att sticka iväg 2 Nej, timmar? jag har varken löpt, Det är cyklat okej, eller älskling. simmat. Du har varit så duktig när jag har varit iväg så mycket under våren. Exakt. Ni hör. Det handlar ju om Så att ge och ta, alla va? ni som säger någonting till mig, fuck off. Nej men gud, hjälp då. Jag skojar. Jag känner mig cool. Ja, han känns lite cool. Gud, du vet när man har sagt någonting och bara fitta. Så kände du det nu. Men lite tänkte Ja, herregud. Yes. Han kände nog så egentligen dock. Kom nu då. Hörni. Och gick han rakt in i stolpen där. Det var inte så bra. Vad skönt att det gick över så snabbt. folk som säger träna nästan för nästa år. De flesta klarar inte det. Så vad pratar ni om? Alltså you better klara det. Det vet jag, älskling. Jag vet även att du hade klarat det här på en månad, för ditt pannben är något helt annat. Alltså John har ett psyke när det kommer till träning och uthållighet som, alltså jag har aldrig träffat någon som har det. Om jag ska jämföra med en kvinna så skulle jag säga att det är Alice. De har liksom samma typ av psyke när det handlar om liksom så här uthållighet, träning, att bara så här envisa. För mig är det så här, om någon skulle säga spring 100 kilometer, jag hade bara okej, jag springer inte ens inte ens 2 meter springer jag. Här kan man gå och ha det lugnt. Nej men i alla fall, jag kan gå ofta och känna så här, vad fan tänkte vi? 3 ungar, det här kommer bli kaos. Men sen måste man också komma ihåg att så här, de blir också äldre. Så det blir ju också lättare och lättare med dem. För först tänker man ju så här, att man får liksom 3 bebisar. Och det har man ju typ, för vi har ju verkligen 3 under 3. Men vi vet ju inte heller något annat. Alltså vi har ju varit inne i den här bebisiden så länge nu. Att så här, för oss är det snarare så här, jag hade ju aldrig orkat börja om tror jag. Och om jag hade velat ha 4 barn och om vi hade kunnat få 4 barn, då är det kanske första gången jag hade känt att så här, nu vill jag ha en liten paus, typ på 2 år. Men inte mer tror jag. För att hade jag kommit ur den bubblan, då hade jag aldrig mer pallat tror jag. För då hade jag bara, nej, nu har man börjat sova bra, nej nu börjar jag inte om. Men 2 år kanske, och det är framförallt tror jag för min kropp hade behövt läka lite. Att jag behövt träna upp min rygg och lite sådär. Men egentligen inte annars. Det är klart det är jobbigt, men man löser det på något sätt bara. Det löser på något sätt. Sen blir det lite mental breakdowns, men förutom det, man löser det. Eller hur älskling, man löser det. Ja. Precis som Iron Man. Exakt, förstår du? Så, nu ska vi in här då. 2 ivriga barn som har längtat av att gå till poolen, eller hur? Går ni då? Gå. Ska vi ligga på vår vanliga plats? Nej. Ja. Och som vanligt är vi helt ensamma här nere. Det är ju som att vi har en egen pool här, va? Ja, det är våran egna pool. Kolla, inte en enda kotte här som vanligt. Gud vad härligt. Ska vi ta de här stolarna som vi alltid tar då? Alltid. Ja, toppen. Vad sitter du och googlar på? Så här, till alla ni som sa träna 1 år innan. Claude AI säger det här.
Nybörjare 12-18 månader rekommenderas. Har bas inom en disciplin som du. 10-14 månader. Erfaren triatlet 6-9 månader. Du siktar på augusti 2027, vilket ger dig drygt 14 månader. Det är ett bra tidsfönster med din halvmaratonbas. Lagom tid att bygga upp simning ordentligt utan att stressa fram det. Så, I raise my case. Känns det bättre nu, älskling? Du kanske tror lite för personlig. Vet du vad, jag borde inte anta något, förvänta mig något. Gör mitt bästa och... Ja, John har börjat läsa en bok nu. Där det handlar om 4 grejerna i livet. The four agreements tror jag heter. Ja, och vad var det då? Du ska inte... Du ska inte förvänta dig något. Du ska inte anta något. Du ska vara impeccable with your words. Och du ska göra ditt bästa oavsett. Och jag köper alla de här grejerna. Det enda är bara att jag gillar att kunna förvänta mig saker av människor. För annars känner jag lite att det är lite sorgligt att jag inte kan förvänta mig. Till exempel, jag förväntar mig en lojalitet från dig till exempel. Och det vill jag kunna förvänta mig, älskling. Ja, 100%. Nej, men du tycker inte så? Jo, men inte till alla. Men jag är ju en sån som inte förväntar sig saker av folk. Så jag tar inte det lika när det är Personligt. hjärtat. Eller personligt när det blir något. Jag gör det. Ja. Jag är så här, alla gör sitt. Och det är så livet är. Och det märks när människor sätts kniven mot strupen. 90% väljer sig själva. Jo. Ja, med det sagt så hoppar vi och badar nu. Vem vill bada med mamma? Ja! Ja, sätt på dig puffarna! Snyggt, gullis! Snyggt! Underbart! Ja, det var underbart! Jätteskönt! Vad nice! Alltså det är sån jäkla känsla när man väl liksom blöter håret också och huvudet. Nu ska jag dyka under här. Men alltså det är så underbart. Alltså, och du vet när man är här borta med familjen, man bryr sig ju inte hur håret eller något kommer se ut. Så att jag blöter det varje dag och sen kommer jag säga komma hem med grönt hår, men det är helt okej. Det är så värt det. Vad äter du på? Får jag se? Nu är livet allt bra, Jalen. Eller hur? Visst är det bra nu? Ska du hoppa i? Aj, vi kommer nu. Toppen. Kom. Kom då, gullis. Jag är jättemodig. Du är jättemodig. Ska du hoppa? Oj! Vad skönt det var idag, va? Jag får båda med pappa. Bada med mamma. Nej, vi får bada med mamma. Men kan inte Jalen få bada med oss också? Jo, alla får ju vara med, eller hur? Mami. Det Var det inte gott? Var det inte gott? Nej, jag vill inte ha massa skräp. Jag är jättemodig. Ja, det är du. Du är jättemodig. Okej. Bra, plaska lite. Alltså, de här chipsen från Mercadona, svingoda. Så, då går vi och handlar på Mercadona. Ja, oj! Så, Mercadona. Den. Jag älskar att vi är en familj som har 2 korgar för att båda barnen ska sitta. Är vi framme? Ja, det är vi. Ja. Vad ska vi handla? Vi ska handla så vi kan grilla hamburgare. Vad är det mer vi ska handla, Ivy? Och den där bröd. Hamburgerbröd? Jag tror vi har det hemma. Nu ska vi se. De är sega killarna. Du och jag var snabbare, eller hur? Ja. Ska
Ska vi köpa russin? Här. Och mamma vill ha tranbär. Lägg ner den. Och lite grekisk yoghurt. Yoghurt. Det var mycket ord. Ja. Vad behöver vi med, mamma? Vad behöver vi mer då? Just det, biffar som vi kan grilla. Här är biffar. Ja, här är biffar. Här, de här tror jag pappa brukar gilla. De. Toppen. Lägger ner dem. Toppen. Har vi ketchup hemma? Ja, Ja. jag hade färna hemma. Har vi senap? det var... Jaha. Ja, du kan gå efter mig, älskling. Jo, men jag kanske vill ha andra saker. Nej, men du kan gå efter mig, jag har koll. Att gå och handla med dig är ju som att gå och handla med ett barn. För du går och köper massa onödiga saker. Att gå och handla med dig eller att gå och handla med ett med en barn, mamma. för du tar det är som allt. att gå och handla med en mamma och gå och handla med Ja, mig. vart är min Iberico? Har du tänkt på den? Jag vill bara påminna dig om att vi köper sånt där hela tiden. Och sen när det blir gammalt, för du äter det inte. Jag Nej. gillar några bitar i alla fall. John, sluta nu. Eller hur, Ivy? Nu får han sluta. Fetaost. Ja. Fetaost. Vad köper du nu? Det är din mamma som lärde mig. Hamburgerost, Ivy. Det behöver vi. Ost. Så, den kan du lägga i. Vi... Vad har du köpt nu för massa dryckgrejer? Protein och... Alltså han är som att handla med ett barn. Alltså på riktigt. Man kommer hem med grejer, man bara... Alltså vad är det här? Det är ingen som kommer äta upp det här. Och han vill bara typ testa alla nyheter. Man bara... Jag tror att vi har pistagenötter hemma. Ja, vi är ännu fler. Och det här stressar mig så mycket. Du behöver ingen mögelost. Kom nu, John. Nej, det är ingen ordning och reda. Pappa, wow, och mamma. Och Ivy. Bara på mamma och Ivy. Det stämmer. Jag har ingen banan. Ska vi ta det då? Jag har banan hemma. Har vi det? Men ska vi ta några till då? För ni gillar ju det. Så har vi banan i gröten på morgonen. Toppen. Vi har körsbär. Har vi det, John? Nej, Va? Ska vi ta lite till då, Ivy? Det är ordning och reda på oss, Ivy. Så tar vi med dig här. Och så följer du med här igen. Hui! Det rymmar Jalen när vi packar upp varorna. Håller du om dem nu? jag ska. Bra. Ni får det jag mamma. Jalen, gå ner. Gå ner så. Så, nu är vi hemma på Mercadona. Och nu ska vi packa upp all den här maten. John ska sätta på en VM-match. Och vi ska göra lite hamburgare. Så gott. Och barnen ska nu sova. Snart i alla fall. Eller vill ni äta lite hamburgare först? Vill ni äta hamburgare? Ja, det är klart att ni ska äta det. Men vet du vad? Då har vi en deal. Vi gör ordning oss. Sätter på blöja. Och så gör vi hamburgare. Okej? Okay? Deal. Så nu är grillmästaren igång med hamburgarna. Och ni är 2 barn, ni är redo för sängen. Ni har fått på er blöja. Vi har duschat. Vi har nästan på oss pyjamas. Men här sover vi faktiskt bara i blöja ju. Ja, så vi är redo för sängen så fort vi har ätit lite då. Och vet ni vad? I den här vloggen faktiskt så är den här delen också i betalt samarbete med Pampers. Och jag älskar när jag bara får väva in mina samarbeten så här naturligt i vloggarna. För att blöjor är ju så stor del av vår familj som ni säkert förstår. Vi har 2 blöjbarn. Ivy har ju inte längre blöja på dagen. Men Jalen har ju blöja fortfarande dygnet runt. Och Ivy har ju fortfarande... På natten har ju du blöja, eller hur? Är det ljus så får jag börja. Nej, är det mörkt så får du blöja, va? När du ska gå och lägga dig brukar du få blöja. Inte när det är ljust. Då brukar vi ta av blöjan på morgonen. Eller hur? Jag vill ha det. Ja, du gillar att ha blöja på dig. Du tycker det är skönt. Men det går ju toppen för dig utan blöja nu. Men du däremot, du behöver blöja ett tag till. Ja. Alltså det känns som att jag tjatar lite om samma sak. Men det är faktiskt så att så här, blöjor som sagt är så stor del av föräldrars liv. Och därför är det ju viktigt att välja rätt blöja. Och hur vet man om man väljer rätt blöja? Jag kan i alla fall stolt och tryggt stå bakom
Pampers. Dels för att jag har besökt deras R&D-center, det sa jag ju sist. Men också för att jag har verkligen använt Pampers sedan start. Sen jag blev mamma har jag använt Pampers och det finns verkligen en anledning för det. Alltså absorptionsförmågan som är i Pampers-blöjor är outstanding. Alltså jag vill verkligen säga det. Den suger upp vätskan snabbt, men också att den gör så att liksom blöjan hålls torr, så att huden hålls torr. Så att det inte blir några irritationer. Alla barns hud är ju väldigt känsliga och våra barn har haft väldigt mycket problem med typ eksem och så. Så för oss har det varit otroligt viktigt att ha en blöja som håller sig torr. Så för mig att veta att så här, när allt annat är kaos, alltså ni hör ju själva och ni ser ju själva, det är ju liksom mycket att tänka på hela tiden när man har små barn. Så är det ju liksom skönt att på något sätt bara kunna släppa en grej. Och för mig har det varit just Pampers blöjor. Att jag har vetat att med hjälp av... Ja, hästarna är hungriga. Ja. Att med hjälp av baby dry pants så vet jag att mina barn är torra och bekväma hela dagen när de leker. Och det är någonting som jag kan luta mig tillbaka och känna att så här, skönt. Där slipper jag ha ett kontrollbehov. Där kan jag bara luta mig tillbaka och veta att Pampers har koll på läget. Men jag tänker ändå passa på nu när John ändå står och steker hamburgare här och jag bara väntar på maten, lyxigt nog. Så tänkte jag bara liksom berätta lite andra grejer som jag älskar med Pampers Baby Dry Pants. Och byxblöjor generellt vill jag säga är, alltså det är en life changer. Alltså när våra barn började gå, alltså jag minns det här så tydligt att först har man ju de här blöjorna man knäpper på sidan ofta. Och sen när de börjar gå, då kan man börja använda byxblöjor. Eller när de börjar stå och röra sig mer helt enkelt. Och det är, nej men det är så skönt. Alltså de är så enkla att ta på av. Det är liksom så smidigt. Det går så snabbt vid ombyten. Och som sagt absorptionsförmågan, otrolig. Men också det här. Jag ska visa er en grej som jag också har pratat om. Men om ni har råkat missa det så vill jag visa det igen. Och det är ju självklart Stop and Protect-fickan som är här. Och det här är ju för att minimera liksom olyckor som liksom kan komma ut på ryggen. Då har de alltså den här Stop and Protect-fickan som är där. Men det är inte bara där. De har även de här extra vid benmuddarna här. För att liksom ett extra skydd för att det inte ska bli läckage på sidorna. Hör du att mamma sitter och pratar blöjor? Mamma sitter och berättar varför era blöjor är så bra. Vill du vara med? Nej, men så de här extra muddarna på sidorna är också otroliga just för att minimera risken för olyckor som kommer ut den vägen. Pratar du med blöjor? Ja, jag pratar med blöjorna. Pratar du med blöjor? Blöjorna pratar jag med. Blöjor. Blöjorna pratar jag med. Blöja. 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 Ja, blöja. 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 Ja. Får mamma fortsätta prata nu? Gå ett hamburgare du. För er nybörjare, no offense. Jag kände i alla fall så när jag blev mamma första gången att så här, fan jag har inte koll på någonting. Alltså hur ska man hålla koll på allting? En grej som faktiskt var väldigt skönt, det är bara att känna på blöjan om den är full såklart. Men någonting också kan hålla koll på, det är ju det här strecket som är gult idag. Och det blir ju blått om liksom blöjan behöver bytas eller liksom är full. Så det är också väldigt smidigt att hålla koll på. Men en annan grej som jag också gillar med Pampers Baby Dry Pants, det är att de är så liksom följsamma för kroppen. Så att det går liksom enkelt för barnet att röra sig och leka. Det är ingenting som sitter åt eller liksom är oskönt. De är mjuka och sköna. Och det är alltså så mjukt och skönt material. Fantastiskt faktiskt. Så att genom att välja Pampers Baby Dry Pants, då vet ni att era barn trots kaoset kan leka torrt och bekvämt. Och det är i alla fall en sak jag uppskattar. Som sagt, nu har barnen blöja för natten, så nu vet vi att de är redo för en god nattsömn. Men innan dess ska vi äta lite hamburgare, så det gör vi nu. Kom det lite krydda utanför. Var barnen i farten här? Ja. Det är nästan bäst att ta upp dammsugen typ. Så nu sover barnen.
Och jag känner mig helt slut. Alltså jag sitter här ute. Det är helt knäppt ut. Alltså lyssna på det här. Det är bara syrsor. Och min tuggning av en godis. Efter att barnen sov så var jag också nere och tog ett kvällsstopp. Och jag måste säga så här. Jag hade bästa Eva här. Alltså min bästa massör Eva. Om ni någonsin åker till Marbella och vill ha en massör. Eva, det är henne ni ska ha. Alltså jag har haft Eva sedan typ 2018 tror jag. Det blir som min extra mamma här. Som jag sa i förra vloggen också. Hon är helt otrolig. Hennes energi är otrolig. Men hennes massage. Alltså det är inte det att det är liksom att hon bara sitter och knådar. Utan hon tar hand om din kropp på ett fucking sätt. Alltså det kan göra jätteont. Men hon är så fucking grym. Så hon fick typ bort hela min foglossning. All smärta jag har haft. Hon fick bort den från en massage. Alltså det var helt otroligt. Så jag har inte behövt använda mitt foglossningsbälte som jag äntligen fick tag i. Jag har inte behövt använda det. För att jag har typ inte ont längre. Alltså jag har liksom lite ont i att så här, ja det är tungt och så här. Det vet man vaggar lite och man är lite sliten liksom så. Men jag har ingen av den här känslan att det hugger. Eller att det är som en kniv i min rygg. Allt är borta tack vare Eva. Så jag ska ha Eva tänker jag en gång den här veckan också. Och sen en gång nästa vecka innan vi åker hem. Men en grej till som har hjälpt väldigt mycket mot min ägglossning. Tänkte jag säga foglossning. Det är att simma i poolen. Alltså att simma liksom lite motionssim. Och inte mycket men lite varje dag. För även om jag inte har ont längre så är det fortfarande inte så att jag skulle gå ut och gå. För jag känner mig skittung liksom. Och man vacklar och man är lite så här. Man är sliten bara. Så simningen har faktiskt räddat mig. Så att efter att barnen gick och la sig så gick jag ner till poolen och tog ett kvällstopp i solnedgången. Och det var så fucking skönt. Alltså så nice. Så nu sitter jag här på balkongen, äter lite godis. John gick faktiskt precis in för han ville verkligen gå och lägga sig tidigt idag. Och nu är klockan typ 10:30 och jag ska typ sätta mig och jobba lite. Jag jobbar ju alltid på kvällar. För det är då typ barnen sover, det är tyst. Min ADHD-hjärna funkar. Jag kan fokusera på en sak eller en annan. Och jag typ älskar det. För sen går jag och lägger mig och vet att så här, skönt, jag hann klart. Jag har svarat på alla mejl, jag har gjort klart utkast, jag är klar med allting. Och då kan jag gå och lägga mig i lugn och ro. Så det är exakt vad jag faktiskt ska göra nu. Jag ska sätta mig här och bara ta det väldigt, väldigt lugnt. Och sen någon kväll snart så tänker jag att vi ska sätta upp projektorn här igen. Alltså älskar när vi kollar på projektorn här i Spanien. Det är så jävla mysigt. Men det får bli en annan dag. Vet ni vad, nu har jag pratat klart. Nu måste jag sätta mig och jobba och fortsätta äta mitt godis här. Så jag säger tack och hej och vi hörs snart igen. Hoppas ni har gillat vloggen. Och ja, vi hörs om några dagar. Puss puss, hej då!